Good boy. Is that comfortable? Buddy. Good job, Jax. Buddy. Hey, Jaxie, look up. Is that comfy? Get the drink. Get the drink out of the fridge. Get the drink. Good boy. Get it. Good boy. Come on, good boy. No, I said we would do free love and yeah. More water? More water? Hi. Jag ser dig på den här ångesten. Jag är ångest! Jag är på den här videon, jag är på den här videon.